vattnet eller? Ja, och satt över vattnet. Ja. Okej då. Ja, det går nog bra, kan du? Det måste optage nu, va? Ja. 9 minuter, 10 sekunder, 11 sekunder. Yeah. Ja, det är film. Thank you.
Det er stadig fantastisk. Jeg er fascineret af det, at man kan flytte alle 10 fingre koordineret på samme tid. Ja. Det er fantastisk. Det var nu känns det som at det er sega klump. Så vi börjar öva upp med lite grann, ja, nu, ja. Att det är dåligt här nu.